Så, välkomna tillbaka. Nu kör vi ett webbinarium igen och det är faktiskt sista webbinarium på Automationskompassen. Välkomna nya och välkomna gamla lyssnare och tittare på detta. Vår process Automationskompassen börjar närma sig slutet här. Vi har ett antal steg vi har gått igenom. Från uppstarten, lösning, kompetens. Och idag ska vi prata kravställning och avslutet. Stämmer bra. Tänkte vi. Och jag som sitter med här heter Ingemar Reijer. Och Bernt Henriksen från Robotdalen och Automation Region. Perfekt. Ja, men då kör vi, Bernt. Ja. Det är du som tar det. Ska jag ta det från nu? Ja, det låter bra det. Som sagt då, kravställning är en viktig process här, så den har vi sett att den fuskas mycket med. Man kanske har gjort en förutsättningsstudie, man gör en förstudie förhoppningsvis som vi tycker att trycker på att det ska man göra. Och så tycker jag att nu har vi tillräckligt bra underlag för att kunna skriva ihop en liten förfrågan och gå ut och prata med systemintegratör. Jag är nog förespråkare, ska man lyckas internt så ska man nog lägga riktigt tid. Man ska inte fuska med den här med kravhanteringen. Och därför vill vi då återigen visa sig i verktyg att det finns stöttning och hjälp av dem. Bara för att se oss på kartan, den här bilden har sett förut, det har vad hela den här resan handlar om. Vi pratar förutsättningsstudier, detaljerat förstudier och nu kommer vi till den här kravspecifikationen. Sen är det ju många fler steg vi ska titta på också, även förfrågningsunderlag. Ja. Okej, ni känner igen den här bilden från beställarverktyget och då kommer vi till nästa del som heter workshop. Här finns det alltså fantastiskt jättebra verktyg hur du ska hålla en workshop. Om man in och tittar under den pinnen här, då får det hur man förbereder en workshop internt på en avdelning eller en hel verksamhet och hur man genererar idéer, hur man reducerar dem, hur man prioriterar. Det finns en bra processbeskrivning där. Men det som jag tycker är viktigt här också, det är att man liksom, när man gör det här, att man får ett dokument och spårbarhet. Jag vet inte hur många gånger jag har varit ute och frågat så här, jaha, det där var inte kanske riktigt bra. Hur kom ni fram till det här? Och så finns det ingen som helst spårbarhet. Att verkligen sätta sig ner där. Vi ser ju det här exemplet här. Kriterierna här. Alltså vikter, volymer och hastigheter och alla de här sakerna. De missar man sällan på. Men det är en massa andra faktorer som man ska hålla reda på också. Och ha då till höger som ni ser det här workshop-dokumentet. Vilka var med? Vilka som satt där? Vilket projekt gör? Och så bör man lista ner varför man har det här kravet på utrustningen. Och hur kan man verifiera det sen att det lever upp till det? Och vad det nu är på om krav på en layout eller krav på en leverantör eller vad det är för någonting. Så det finns alltså, kom ihåg det här verktyget, att ha det här med på resan då. För det intressanta blir ju sen då, när man ska komma fram till det här med upphandling och sållning och såna här saker. Då blir det intressant. För vi ska ju ställa frågor också, vi ska göra det. Jag är förespråkare på att få så bra input tillbaka från ett antal leverantörer som man lägger ut där. Om man skriver en förfrågningsunderlag. Med de här kraven inbakad, då är det mycket lättare att jämföra. Ibland finns ju projekt där man säger att vi ska ha den här detaljen i de volymerna till det datumet, punkt. Ja, men då är kanske det inte är, för då har ni inte tagit hänsyn till er kompetens och era krav och sådana saker. Så se till att göra den här workshop och de här grejerna. Så, och få ner det i en bra förfrågningsunderlag då. För då blir det helt plötsligt mycket, mycket lättare. När ni får tillbaka de här svaren från ett antal systemintegratörer, självklart börjar man med en typ av grovsållning. Det kan vara på pris, på koncept och service och support exempelvis. Eller referenser får man aldrig glömma. Det är alltid, man vill ju veta att de vet vad de håller på med så att säga. Men då, när man börjar gå in i finsållningsdelen. Då plockar man ju då fram det här dokumentet som är till vänster, det vi har tittat på tidigare. Men nu har man gjort ett jobb i det här då. Man tog era krav och alltihopa från de här workshopparna, börjar prioritera ihop det. Ja, men underhållsavdelningen, de har de här högst prioriterade kraven. Operatörerna den och den, då får man ju en bra lista med prio 1, 2 och 3 här. Och då finns det då en matematisk tabell eller modell för det här. Ingenting som jag hittar på, utan det finns forskning bakom det här. Uppfyller det mycket bra, ja då får den en 9 poängare och en 3 för något sån här och inte alls får en 1. Utifrån det då kan man ju använda den här att jämföra leverantör eller layoutförslag eller vad som helst, men modellen finns där. Och då börjar man ju beta av sina olika krav och se hur det mappar ihop den då. Det är ju inte, även om man inte skulle jämföra med så många, så är det ändå en bas. Men man gör ju inte ett ogjort jobb. Man har en bas för att skriva testspecifikationer och dylikt i nästa steg när man väl börjar upphandlingen. Precis så. Och så just också den här biten. När man gjort investeringen, då blev det inte 100 bra. För vi är inte alla proffs på det från början. Så att säga.
Men då kan man gå tillbaka och se så här, jo, men den här var våran process och vi fick det att så, vi som gjorde det med de kraven och den här utvärderingen, då har man inte bara, ah, vi tyckte så här, utan det finns dokumenterat och det är det som är styrkan. Det är så skönt att komma och säga, hur tänkte ni då? Det är ingen som kommer klaga på ert jobb då när det kommer 2 år senare och inte blir så bra. Så använd det här va. Och det kan ju vara saker här då, som prisbetalningsvillkoren, support av det. Det finns massa parametrar. Ja, eftersom det här är ganska kort grej nu så hoppar vi över redan till det här med avslutet då. Och det är en bit som alltid finns med i automationskompass. De 3 mittersta bitarna anpassar vi ju alltid efter vart beroende på kompetens och behov och krav och vad ni vill ha stöttning med. Men det vi alltid lämnar ifrån oss då, det är en rapport, förstudierapport som beskriver egentligen vad uppdraget var alltihopa. Ni kommer ihåg att ni hade föreläsning 2 om just det här med förstudien. Här får ni den rapporten alltihopa. Och tillsammans med det, ofta brukar vi leverera någon typ av en simulering eller någonting på de här grejerna. Så Ingmar kommer nu visa 3 stycken exempel på lite applikationer och exempel som vi har gjort som vi förstår vad det som ingår i. Ja, det här är som du säger, det är ju valbara. Det här är när vi ska ta fram ett koncept och se om det är görbart eller inte och titta på cykeltider eller presentera för ledningen då för investeringsbeslut. Det här är en knepig montering av en, jag behöver inte tala om vad det exakt är, men det är en fjäder som ni ser och det är väldigt pilligt och monotont som ni ser här. Han har inte för roligt att göra det här och det här var förstudien kom fram till. Ett nytt koncept, en kollaborativ robot, i det här fallet ABB's Jumi-robot, 2-armade robot, en skruvdragare på en balansarm och enkla frammatare av detaljerna. Som både gör det här i längden snabbare. Själv en cykel var inte snabbare. Men i längden blir det snabbare. Det är inga fikaraster eller någonting sånt där. Och gör det dessutom säkert. Ett annat exempel på en trävarufabrik. Man bygger alltså väggar här. Så här ser det ut idag. Manuellt. Mycket spring fram och tillbaka. Och många moment. Och till och med det här momenten, det är nyttigt att automation är inte bara nyttigt och effektivt när den väl funkar, utan bara man tänker igenom processerna som det var i det här fallet. Och det här är så typiska exempel man går in och får ställa 5 varför. Varför gör ni det här och det här? Vilket gjorde att man ska aldrig ett automation. Man ska ifrågasätta och tänka om man kan göra annorlunda. Och det var precis ett sådant här exempel. Vi tog bort operationer som en robotik inte behövdes då. Exempelvis då att spika de där stiften som man gjorde. Ja. Och här lägger han på alla detaljer som kan finnas. Och fördelen med, det här, med roboten det är att han lägger det på exakt rätt ställe på en gång. Han behöver inte ens ha markeringar ute i änderna eller någonting sånt. Utan han lägger det på rätt ställen. Och plockar upp. Så en sån lösning. Och som ett sista exempel då, montering av LED-armaturer. Också manuellt, väldigt pilligt. Ska skruvas fast med LED-arna. Och det var, allting hänger inte med. Men återigen med en Jumi-robot, en bra frammatning av detaljerna. Så görs det här görs faktiskt snabbare än det manuella. Man vet som sagt var exakt var man sätter sin skruv. Det är inget piller här kvar. Att pilla någonting. Så här kan det se ut. Och det är kanske inte mer än så här som behövs egentligen. För att bli övertygad om att man hinner med. Man får en kostnadsestimering. Och en intjäningspotential. Alltså hur många år tar det här att tjäna in. Okej, ska vi summera det här? Ja, sista bilden. Ja, grunden för lyckas. Det var den som vi sa förra 14 år sedan också. Det är viktigt att göra de här stegen och inte ta för mycket genvägar. Utan kom och kontakt med oss på robotdalen, automationskompassen. Och en viktig bit, som vi nu pratar en hel del teknik och sådana saker. Det vi har sett inom industrin under en längre tid när det går så bra. Att man måste se till att investera tid. Man måste blocka upp tid. Det är den som är den största boven att inte automatisera mer i Sverige just nu. Va? Skapa delaktighet. Just att
att de är delaktiga personal i processen, så att det blir deras skap, så deras baby, då kommer det funka. Det är så enormt viktigt, va? Och så vara engagerad, självklart. Det måste man få en positiv inställelse till det här med att vi måste göra det här gemensamt för att komma och lyckas framåt. Och som vi sa, det här med att dokumentera processerna, hur ni har fattat beslut, då blir det tryggt och bra. Mm. Bra. Det var sista bilden. Det var det sista, ja. Då hoppas jag att ni har haft lite intresse eller har uppskattat de här 4 föreläsningarna. Och ni kan gå in på Robotons hemsida och se dem den vägen. Eller så går man bara ut på YouTube och skriver automationskompassen, så kommer man åt dem också. Så det var att höra oss, till oss på Robotalen. Tack ska ni ha. Vi är på återseende. Lyssna.